Hej Moss. Det är lite kåsavarning nu va. Det ruggar ihop sig till novemberkåsan och lite ljus och sånt där. Jag tänkte jag skulle bara berätta lite kort. Det här är faktiskt min första natthjälm. En Array-hjälm jag köpte 95-96. Jönsson hade faktiskt en sån. Så jag var tvungen att bara köpa en. Som jag satte spottar på. Kopplade till generatorn på min 252-takt som jag hade på den tiden. Jag tror det sitter en 35 och en 55. Den ena är på 10 grader, den andra är på 15 grader. Det var liksom vad man hade och körde med då. Det var inte mycket att hurra för. Men det gick ju. Man hade kanske lite bättre syn då än vad man har idag. Detta är min natthjälm som jag har nu. Min också Array-hjälm. Här har jag en sån här kinesisk lampa som man har köpt på eBay. De kostar ju liksom knappt någonting. Jag tror att jag har varit nere på 320 kronor med frakt. Och då får du lampa, lite gummiremmar, du får laddare, du får ett fodral till batteriet och ett batteri. Så jag har köpt några stycken sådana. Och till denna här då så har jag byggt ett batteri av 4 sådana här batterier. Varje batteri är på 8,4 volt och 6,3 ampere-timmar. Så när detta här är fulladdat så har jag kring 25 ampere-timmar. Och ett sånt batteri varar cirka 1,5 timmar på full effekt. Så att här är ju några timmar. Stoppar jag i en bra ryggsäck. Typ en sån här också. De här nya Camelbacken med de här lösa plastpåsarna inuti. Den sitter liksom tight till här också så man spänner om den riktigt. Och så ner med den. Så där blir bra knall i det. Så har jag satt riktigt bra kontakter med krymslang och hela faderullan. Som tätar då också. Så det blir ju lite längd på detta. Och så ner i ryggen med den. Och sen här framme har jag också en LED-lampa. 3x3 watt sån här Cree. Också bra knall i den. Den är ställbar i 3 lägen. Och på det lägsta då med originalbatteriet som är här så ska den alltså vara 25 timmar. Minst 3 timmars brintid på full effekt. Och det är också ett litet batteri så att de två har jag då på ryggen. Det känns ingenting tycker jag. Ingenting speciellt alls överhuvudtaget. Här är ju bra knall i de här LED. Väger lite mer än en gaslampa gör det ju. Men framförallt så är de ju billiga. Och den här uppe tillsammans med denna här. Så har jag strax över. Enligt vad de säger nu va. Det är lite sådär man kan få ta det med en nypa salt. Men omkring 6000 lumen ska här vara då va. Och det här kör man ju hur bra som helst. Man träningskör bra med detta. Man drar inte igenom en kåsa med detta för då är det för lite. Men på 12 timmar så hade jag denna uppsättning här på hjälmen. Och så hade jag 2 stycken sådana till på hojen. Som jag drev via motorcyklarna då va. Och ljuset var riktigt bra. Det var jättebra. Så att ja, det är väl ganska så okej. Det blev ju lite vikt av det här. Nu har jag satt den mitt i. Så att det kommer mitt på skallen. Så jag har ingenting framme på hjälmen. Eller skärmen, förlåt mig. Och så denna då här framme. Så att, och den kan man då man har blink också på den. Och det är där faktiskt på den också. Man kan då speeda ner den här också. Så. Nu har vi alltså minimum effekt. Och den lyser alltså hem. Du kan ta dig hem med detta. Genom skogen lite försiktigt om man kör stopp någonstans. I ett helt dygn. Så det är ju lite tufft. Så att det finns en uppsjö. Hela tiden kommer det nya grejer på eBay. Det är bara att in och surfa på eBay och skriva. Ja, du kan skriva 6 000, 7 000, 8 000, 9 000, 10 000, 12 000 lumen.
Bike Lamp Cree CRAE typ. Och sen är det bara att surfa runt där. Jag har skickat efter från både Hongkong och ifrån Kina. Och går det sönder som sagt, då är det ju liksom ingen fara på färde. Och än så länge så har jag trillat och allt mellan himmel och jord. Så att det har inte varit någonting större. Så detta här är ju kul att ha som träningsverktyg. Köra runt med. Och sen kan man ju häkta på mer när man ska ut och dra riktigt med pågarna. Detta här kan man ju bygga tunnare också. Mindre vikt givetvis. Och de här blir ju bara bättre hela tiden. Bättre och lättare. Gjord i aluminium, för det avger ju ganska mycket värme de här dioderna. Men, och ljuset detta här uppe är ju som päronformat då, va, med skälken mot det där. Så det blir en bra. Den här är väldigt spetsig. Lyser 200 meter på full effekt. Så man ser ju väldigt långt. Och det är bra stödljus också, liksom riktat mitt i. Och den här lyser då ganska så brett och runt. Så att, ja, det var lite. Ni får gärna berätta vad ni har för några nattsaker. Jag tycker det är roligt att bygga. Och fixa till och bygga DC-DC-omvandlare och plocka ström och allt mellan himmel och jord. Så att, ja, det var väl, där har vi Discolite. Det var väl mitt bidrag till detta nu i Kåsa-tider. Så, då släckt. Så kör på grabbar. Vi hörs och flickor. Hej hej!